Daniel Berg heter jag, 49 år. Hej, hej. Bor utanför Färila, västra Hälsingland. Njursjuk sedan 1,5 års ålder. Ja, jag är transplanterad 1987 i mars. Där fick en njur av min mor. Har ju gått otroligt bra. Det var, den startade direkt på operationsbordet och sen rullade på helt enkelt. Nu 36,5 år senare så har jag 102 i krea, det sista jag kollade för ett par månader sedan. 145 i HB. Så jag mår ju hur bra som helst kan man säga. Sitter jag där, jag har en dotter, hund och katt. Snyggt. Det är ju jakten som har format mig i hela mitt liv. Det var det första jag sa på uppvaket till farsan efter transplantation, det var just i höst, då ska vi jaga, sa jag. Så det är väl det. Återställer man ursprungsmåtten på hylsan och kalibrerar dem som man säger, så trycker man ur gamla tändhatten. Man är ju hela tiden medveten om att man på något sätt man har fått en andra chans i livet. Så, det måste jag säga. Det hänger ju med. Det tappar man ju aldrig, liksom. Man har fått till chans. Hade jag inte varit transplanterad, då har man ju käkat lera för länge sedan. Lite drygt ett år efter transplantation, då stack jag ju till Frankrike på språkresa. Gjorde jag på sommaren då, sommarlov efter sjuan. Bodde i en värdfamilj och gick i skolan. Och sen mycket har jag ju rest med RNJ, som det heter, Gara Njurföreningens ungdomsgrupp, var jag mycket aktiv i. På diverse konferenser, på utlandsresa gjorde vi, var vi också, till Teneriffa med Njurföreningen 96. Här var vi till Mont Saint-Michel, det där klostret som blir en ö vid högvatten. Det skulle jag också vilja rekommendera till alla som, ja, yngre nu då, som hamnar i sitsen med njursjukdom, ta kontakt med Njurföreningens ungdomsgrupp och åk på konferenser. Det är otroligt givande. Ja, i alla fall mig har ju gett vänner för livet. En av dem som jag träffade 91, han är ju gudfar till min dotter. Vi har varit på varandras bröllop och diverse födelsedagar. Vi har rest mycket tillsammans. Och det kan ge perspektiv på ens egen sjukdomstillvaro. Så det är också något jag rekommenderar varmt. Träffa andra ungdomar via Njurföreningens ungdomsgrupp.